Välkommen till Effekten, det här är digitaliseringens podcast och John Francolin, välkommen. Tack så mycket Jonas. Återigen, då, vi brukar göra en check så där en gång per år, du och jag, när det gäller Office 365, även så idag då. Och Office 365 är någonting som rör på sig hela tiden. Och vi börjar det här med, vad är Office 365 idag då för dig, John? För mig som jobbar mycket med Office 365, så det är... En tjänsteplattform som den började väl en gång i tiden med Office-applikationerna i molnet. Men det har ju tillkommit och blivit så mycket, mycket mer. Så att idag är det ju Teams, det är arbetsflöden, det är CRM och mycket mer. Ja, och det ska ju säga, du och jag jobbar ju med just de lite mer avancerade delarna i Office 365. Det är inte, vi ska inte stå här och prata om Word, Excel och PowerPoint direkt. Utan här handlar det ju om allting det som kanske finns bakom kulisserna och det som har hänt. Du har varit på en del, får man kalla det mässor eller vad var det, SharePoint-konferenser. Ja, ja, precis. Microsoft håller ju dels ett par stora, och sen så finns det några oberoende konferenser där mycket av det senaste presenteras och diverse djupdykningar i olika ämnen. Ja, för det är väl lite djupdykningarna som det handlar om nu när alla har börjat med Office 365 utifrån att nu pratar vi inte så mycket om det här, nu ska vi upp i molnet. Det minskar i alla fall. Man pratar mer om att det här är någonting som vi har nu. Det sköter vår administration i vår organisation. And now what? Vad kan vi göra mer? Kanske jag skulle omformulera det. Nej, men det handlar väl mycket om att ta sina affärsprocesser, att förenkla och optimera dem med hjälp kanske av Office 365 och även Azure. Att gå från en on-premise-miljö att effektivisera och komma undan billigt i en molnmiljö. Ja, för det är väl någonting som är huvudrubriken från Microsoft, att här har ni ett paket, vi kallar det Office 365, det ska sköta er administration. Ja, Microsoft strävar säkert efter att kunna erbjuda en tjänst för alla behov i sina molntjänster. Hela tiden när det finns ett behov så kommer ju Microsoft försöker komma med en tjänst som möter det behovet. De vill ju inte att du till stor del ska välja 80% Microsoft och 20% annat. De vill ju såklart ha hela kakan. Så att ser de ett behov så kommer de ju försöka köpa upp ett företag som gör det bra eller starta en liknande tjänst. Och när vi pratar Office 365 nu, vad är det som är nytt? För det är väldigt mycket nytt och runt det som jag lyssnar med dig också. Det är mycket som händer nu. Ja, det kommer ju saker hela tiden. Vi har pratat om tidigare att det är mycket saker ska förbättras och bli mer attraktivt för en användare med hjälp av AI, vilket är en möjlighet i molnet där man har väldigt stor beräkningskraft. Det jag har sett exempel på är smartare söklösningar, smartare visning av information som är relaterad till din kontext. Vid Ignite så presenterade Microsoft ett nytt projekt som de kallar för Project Cortex, som ska hjälpa till att kategorisera information i Office 365. Så när du laddar upp bilder, filmer, dokument så analyserar Project Cortex och taggar den här informationen i Office 365 och grupperar ihop den. Som utifrån den kontext du är just nu så kan du hitta relaterad information. Du kan se att det finns nyckelord i den här texten som är viktiga och vanligt förekommande på företaget. Och då kan du välja att gräva dig ner och hitta relaterad information eller bara förstå vad det här konceptet betyder. När man någon säger AI och så blir man ju så här: wow, nu är vi lite rädda, ska de läsa alla våra mejl? Ja. Så är väl den hårda sanningen. Men det görs ju i en kontext eller din egen företagskontext. Vad kan vi göra utav all den? För när vi pratar AI här så är det ju så att när vi fyller Office 365 så fyller vi det med data. Det kan vara Word-dokument, det kan vara mail, det kan vara Excel, det kan vara väldigt mycket data. Och det lyfter vi ju till en tjänst i det här fallet som du pratar om som är så intelligent så att den kan scanna igenom hela din tenant eller hela din installation av Office 365. Får vi hjälp av
det här automatiskt då, det kommer upp lite röda bollar, akta dig för det här, här kommer det. Och i Göteborg just nu så pratar vi om det här. Är det out of the box eller måste jag programmera AI för att visa mig de här trafiklyserna, eller måste jag söka själv, eller hur ska jag använda den här intelligensen, tror du? Många funktioner kommer ju vara out of the box, men exakt vad det här kommer erbjuda och vilka möjligheter till anpassningar, det är fortfarande lite oklart. Men det har alltid varit en stor utmaning, även när gamla SharePoint-installationer on-prem, när man har väldigt mycket data. Hur ska vi över tid kunna hålla ordning på den här datan och hitta det som är relevant? Och då har man jobbat mycket med att lägga in metadata-kolumner och kategorier och allting sånt. Men sen modern SharePoint kom så har det varit väldigt tyst om alla de här sakerna. Och det känns lite som att på Microsofts horisont så har det varit så att i den optimala världen så ska man inte behöva lägga tid på det, utan vi har tillräckligt mycket smart intelligens för att kunna kategorisera det automatiskt nu. Och det är väl det som vi ser embryot till, att det här skulle kunna bli framtiden. Hur ska alla lagar runt dokumenthantering nu tillfredsställas när AI sköter det här åt oss? Det blir, undrar jag. Det blir spännande att se. Vi får se. Men vi har ju någonting som heter Delve idag i Office 365. Är det en variant på det eller är det något helt nytt? Jag ska nog inte säga en variant, men det är säkert lite besläktat. Båda kommer bygga på graf-API som får mer och mer smarta logiska funktioner under huven. Och just under huven, alltså vi har ju sett här att alla som har börjat med Office 365 känner ju till Teams. Teams som vi pratar om väldigt mycket om i Office 365. Mycket för att vad jag tror det tillfredsställer det här ordet samarbete. Ja. Ja, användning av Teams har ju exploderat. Både om man tittar på den globala statistiken men också i vår kontakt med olika företag, så de flesta verkar anamma Teams och tycker att det fungerar faktiskt väldigt, väldigt bra. Tycker vi att det fungerar bra? Jag tycker det fungerar väldigt bra. Det finns ju såklart vissa saker som kan bli bättre. Och en väldigt glädjande sak som kommer, det är att man kommer kunna ha flera fönster öppna i Teams. Så att när man ska gå in och kolla en notifiering så behöver man inte lämna dokumentet man satt och jobbade med. Och det kommer bli fantastiskt. Ja, men jag tycker att om jag skulle ta en användares perspektiv runt omkring det här, så du nämner ju att de förfinar ju hela tiden, gör det bättre för slutanvändaren. Men behöver slutanvändaren den enkla ha mycket mer än Teams i framtiden, tror du, för att sköta sin administration? Ja, det beror ju på vilket företag du är då, men mycket kan du ju sköta där, för allting startar ju i det och man lägger till nya funktioner. Och allting handlar väl om vilka affärsprocesser man har och vilka system man har. Teams erbjuder ju väldigt många möjligheter att integrera befintliga system i Teams, och det skrivs även många färdiga integrationer som man bara kan välja att lägga till i sina kanaler. För jag också förstår lite att det här, vi har ju pratat genom åren om, du nämnde själv lite SharePoint här. SharePoint har ju, den finns ju fortfarande kvar, men det är inte så att det lyfts fram kanske till slutanvändaren längre, utan den finns där i botten och jobbar, och vi ser att den jobbar. Och vi kan anpassa den. Och Teams är väl ett exempel på att den ligger ovanför. Om man skulle generalisera så ligger den ovanpå SharePoint. Ja, absolut. Teams använder ju SharePoint för att lagra data. Precis som den använder Exchange för att lagra och hantera konversationer. Men hur man ser på SharePoint och Teams, det är väldigt olika från företag till företag vilken kultur man har. En del kör bara Teams och bryr sig egentligen inte om att SharePoint finns där. Medan andra fortfarande bygger avancerade portaler för att de vill ha ett rikare användarupplevelse. Och här känner väl jag att det här är precis som du säger, du pratar om affärsprocess, man pratar om adoption väldigt mycket, alltså att anamma Office 365-installationen på rätt sätt. Mm. Det är ju inte bara tekniken och applikationerna, utan det är ju förändringsledning och liksom sitta och diskutera hur jobbar vi? Ja, och det får man väl se lite historiskt. Förr så var det väl också att man kanske köpte en produkt och sen så anpassar man den till sina rutiner och processer. Nu för att spara pengar så är det kanske så att man skaffar Office 365 och anpassar sina rutiner till det som redan finns. Det blir betydligt billigare så. Precis, bänd inte in någonting. Ja. Du och jag som har jobbat tillsammans, vi brukar ju prata om det där, bänd inte. För då blir det svårare att uppdatera sen. Du följer inte med i uppdateringarna, för de är ju frekventa nu, verkligen.
Ja, det sker förändringar varje vecka. Så att det här att anpassa för mycket gör att det blir bara ont i slutändan? Ja, och när man ska anpassa. Det finns definitivt lägen när det är värt att anpassa. Men man ska göra det på ett ställe eller på ett sätt som inte påverkas av de här uppdateringarna. Det som jag också observerar och det du har pratat om lite det redan, det är ju det att i Office 365 så kommer det gå saker runt så här som magiskt fungerar i bakgrunden. Ett exempel kan ju vara Teams förresten, för att den tar ju in, kan ju ta in Word-dokument och du kan jobba med Word-dokument i Teams och Excel och Planner och liknande. Men som utvecklare kan man väl göra någonting också som dyker upp som en knapp i Outlook, dyker upp som en knapp i Word som kan vara ett helt system bakom. Ja, absolut. Det finns ju många möjligheter att göra integrationer. Traditionellt så har man väl gjort de integrationerna i SharePoint. Och nu med de senaste, det vi kallar för modern SharePoint, så används SharePoint Framework för att göra den typen av integrationer. Men det är också möjligt att göra add-ins till Outlook, Word, Excel och så vidare. Och en nyhet som kommer där, det är att SharePoint Framework kommer bli möjligt att använda även för add-ins i övriga Office-applikationer. Och det ryktas om att SharePoint Framework kommer byta namn så att det blir något Office Framework eller liknande. Och vad innebär det? Du innebär det att det är ett bibliotek utav möjligheter för en utvecklare att göra någonting som sen dyker upp i flera Office? Ja, ett standardiserat bibliotek som erbjuder möjlighet att göra integrationer på ett supporterat och enhetligt sätt. Så att om man nu som företagare har ett gammalt system, man har Office 365, man har ett gammalt system som står och snurrar någonstans, kan vara ett ordersystem eller kanske ett enklare system i det här fallet, så kan jag lyfta in det i Office 365 enkelt och få en knapp i Word istället. Om vi tänker så här, ja, då får jag upp alla ordernummer här. Så. Ja, det är riktigt så enkelt kanske det inte nödvändigtvis är. Det kan vara på den plats där idag. Om du kan exponera systemet via någon form av API, då kan du absolut göra en integration och visa en knapp i Office 365. Men det vanligaste är väl att man tar kanske det systemet som finns on-prem och driftsätter det i Azure. Och sen därefter kan man göra en integration, för du är i molnet, så då gör du en integration mellan Azure och Office 365. Ja, man kanske inte skulle nämna ordersystemet. Det kan ju vara något enklare i alla fall som man kan använda frameworket till. Vad det nu ska heta, om det heter SharePoint Framework. Men någonting som rör sig emellan, som är organisationsspecifikt. Ja, absolut. Sen är det, vad heter det? Fluid? Eller vad heter det? Ja, Fluid är ett nytt grafiskt system för att visa komponenter och för att samarbeta runt information. Så att via Fluid-ramverket så kan flera användare jobba runt samma data i realtid. Det är också möjligt att kopiera olika sådana här komponenter mellan olika platser och olika applikationer. Men de pekar på samma källa. Så att om du sitter i PowerPoint och jag sitter i Word, men det är samma komponent, så kan vi skriva båda två på exakt samma grejer och uppdateras. Så att om man har en brun papper liknelsen på en vägg här, och sen så ritar jag i ena hörnet ett Word-dokument, så kan det komma upp ett PowerPoint lite längre bort, och någon kan rita en bild i mitten, och sen så tillsammans så blir det ett brunt papper som någon har nytta av. Ja, någonting sånt. Men jag tror att poängen är här att kunna samarbeta runt samma information. Okej. Okay. Mm. Så vi målar inte en hel vägg här. Utan vi är, och det här är någonting som är ganska tidigt stadie, och det är inte så att alla Office-applikationer stödjer det här än. Men det kommer att komma. Ja, för man kan jobba i ett Word-dokument samtidigt, men här menar du att man lyfter även till Outlook och andra applikationer? Ja, det här är en vidareutveckling för att effektivisera och ha ännu mer avancerade tillämpningar. Så man kan tänka sig att i alla fönster kommer det komma en liten ikon som delar den här med Kalle, så gör vi det här tillsammans. Det skulle absolut kunna vara en sån sak. Och när det gäller som utvecklare, var är vi i Office 365 där? Vad gör du nu och vad ser du att du vill göra i framtiden? Vad är det för något godis som du skulle sätta tänderna i för att ge nytta till det du gör i Office 365 och SharePoint Online, ska vi väl också påpeka här?
Ja. Det som jag skulle vilja fokusera och jobba mer med, det är nog att utnyttja de kognitiva tjänster som finns i Azure. Om man kan hitta rätt problem och utnyttja AI för att enklare kategorisera eller hitta lösningar med hjälp av AI, så tror jag att det finns väldigt mycket värde att hämta där. Exempel? Jag såg på en mässa till exempel en stor tillverkare som hade problem med förfalskade kopior. Att använda AI för att från en bild kunna identifiera om det här är äkta eller falskt. Och då är det inte bildigenkänning bara, utan det är väldigt mycket kunskap om logotypen som man måste stoppa in i kunskap om logotypen, identifiera vad är det för produkt, hur ska den se ut, hur ska loggor se ut, hur ska texter se ut, vilka ikoner ska finnas, är det ens en produkt vi har och så vidare. Men att göra allt det här manuellt kostar enorma summor. Men om du kan träna en AI-motor att göra det här åt dig, så kan du spara jättemycket pengar. Det sker väldigt mycket intressanta delar i Office 365, och det här är ju bara ett liksom snabbt inblick i vad som du ser och jag ser även på radarn. Men om man nu skulle ta sig, man har Office 365 och man är på någon resa, för det är ju en resa. Vad skulle du säga att man skulle titta just nu efter, eller hur ska man tänka när man reser med Office 365? Så. Ja, jag tror inte det har ändrat så mycket de senaste åren. Man ska nog tänka precis som man skulle ha gjort för 3 år sedan. Alla nyheter har inte gjort någon skillnad där. Man bör fokusera på att ta det steg för steg. Involvera sina användare, de som är riktigt engagerade. Låt dem vara försökspersoner, utvärdera, se vad är rätt för vårat företag, det vi jobbar med. Och låt dem bli ambassadörer för de nya funktionerna. Och börja, ja, bygg på med mer och mer funktionalitet. Slå inte på allt från början. Utvärdera och involvera användarna. Slå på allting. Har jag de möjligheterna? Ja. Det har man många gånger. Men den vanliga strategin är ju att sakerna kommer förpåslagna. Så att man bör hänga med och se vad som kommer och kanske göra ett aktivt val. En sådan sak som kan vara bra att tänka på är till exempel att licenser för hela den här Power Automate-funktionaliteten som Power Apps och Flow, numera Power Flow, eller Power Automate och även Power BI, de kommer som self-service, så att den användare kan själv gå in och köpa sig en licens och sätta igång och bygga flöden och appar och bygga dashboards. Och det är många gånger en bra sak, men det kan vara viktigt att vara medveten om att det kan poppa upp funktionalitet i din tenant. Och det här med Power Apps, de ligger lite utanför Office 365 också, om man ska göra det storskaligt, om jag uppfattar det. Enda sättet att de ligger lite utanför är lite licensmodellsaktigt. Att de är ett tillval oftast. Så att vad du säger egentligen, du är lite rädd för att användarna ska sätta igång och utveckla för mycket egna saker, och då blir det konstigt i slutändan. Jag vet inte om det är en rädsla som är befogad. Historiskt så har jag väl sett exempel när förr fanns det SharePoint Designer, det fanns Infopath och några andra sådana saker, och det har väl inte alltid varit helt lyckat kanske. Men jag tror att de lösningarna har mognat och det ser bättre ut idag. Så budskapet på resan med Office 365 handlar om att ta det i små steg och kanske också ha kloka beslut i påslagningen, och att inte att ta hjälp kanske när det kommer till mer avancerade vägval. Ja, absolut. Och titta på resan hos liknande företag, andra som har tagit, ja, kanske kommit lite längre. Vad gjorde de som var bra? Vad blev lyckat? Vad blev mindre lyckat? Kan vi få någon inspiration här? Samtidigt som vi pratar om Microsoft och allt de lägger på massa funktioner här, så pratar ju Microsoft väldigt mycket, och jag och du också, om det här med adoption. Alltså att få med sig att alla har landat i Office 365 och vet vad de ska göra och vilka möjligheter som finns. Mm. Ja,
historiskt sett har det kanske varit så att man snarare har anpassat produkten efter de egna affärsprocesserna och verksamheten. Nu blir det mer att man kanske anpassar sina processer och verksamheten efter de verktyg som finns. Ja, nej. Erfarenheten visar väl att det finns ganska mycket pengar att spara på att inte anpassa sönder allting. Men de orden så tackar vi John Francolin för den här gången då. Vi kommer ju säkert återkomma till Office 365. Den resan har bara startat. Jajamän. Du hittar Digitaliseringens podcast där du hittar dina övriga podcasts. Starta en prenumeration på Apple Podcasts, Google Podcasts eller varför inte Spotify. Och känner du för att vara med i avsnitt framöver eller du har någon som du vill ha med i effekten? Ja, då hör du av dig till oss. info@effekten.se info@effekten.se. Och så har vi också våran sajt effekten.se. Där hittar du alla de avsnitten som handlar om digitaliseringen. Och vi börjar också bygga upp olika playlists för att du ska lyssna av olika ämnen som vi har gjort. Vi har ju gjort över 100 avsnitt och då kan man baka ihop dem i olika ämnen. De kommer vi också lägga ut där i bloggen på effekten.se. Jag är Jonas Jani och tackar så mycket för mig och så hörs vi nästa gång.